Ja, vi börjar väl matchen lite trögt. Tyvärr så fick väl Färjestad initiativet på oss i första perioden då. Tyckte vi gör en bättre andra period. Tyvärr så kan vi inte utnyttja de överlägena vi får i powerplay då, göra mål där. Vi hade våra chanser men fick inte dit pucken. Det var ju en jämn match. Inte så mycket riktigt farliga målchanser ändå, men det var en jämn och hård match. Vi saknar väl lite det där sista passet kanske, det avgörande passet som vi inte fick till då för att skapa de här riktigt heta chanserna. Både i powerplay och 5-mot-5-spelet. Vad avgör matchen? Det är väl avgörande att inte vi gör mål på de powerplay-lägena vi har. Nu gör vi väl första, va? Men vi skulle ha behövt något till här. Vi hade ju ändå ganska många minuter i powerplay i både andra och tredje perioden. Okej, ja, det, jag håller med Peter mycket där. Och framförallt, vi kom ut och vill ta tag i den här attackpinnen i första perioden. Och jag tycker vi gör det. Vi spelar med det tålamod vi har gjort när vi har varit bra här på slutet. Och får Modo lite frustrerat tycker jag. De slår lite icing och hittar inte sina åkvägar och så vidare. Däremot tycker jag i andra perioden så hamnar vi på rygg. Modo är lite bättre än oss där. Vi får jaga mycket och dra också på oss lite onödiga utvisningar. Det var ju det som började lite av det kriget för oss att klara av hela tiden. Med den utvisningen vi drar på oss där. Men på något vis känns det som att i tredje period är det mer krig från bägge håll. Men idag avgör matchen tycker jag att just PP och power, boxplay ifrån vår sida. Vi gör ju två och håller tätt väldigt bra i alla minuter vi hade. Så att det är det som avgör matchen. Och vi vinner den här matchen på ett krigarsätt. Inget skönt spel eller så, men poängen är lika mycket värt i alla fall. Och ibland är det väldigt skönt att få såna här segrar. Det var ju väldigt hett här på slutet nu på utvisningen och sen tar de ut målvakten givetvis. Men vi har ju också en gubbe längst bak som är ganska stabil i målet. Så att Salak ska ha en stor eloge för det här också. Hittar du något mer? Ja, jag tycker just den boxplay och powerplay, det är det som har vi. Men tillsammans med, jag tycker Erik Torell gör en av sina bättre matcher här på länge. Och sen tycker jag Anton Grundel är en av banans bästa spelare. Han spelar enormt mycket, duktig i boxplay och i 5-mot-5. Som gör det svårt att ge motståndaren väldigt liten tid. Så det är bra när man har sådana gubbar. Vi är ju lite små emellanåt på backsidan i och med att vi har många borta. Då. Men de gör ett jättebra jobb och grunder framförallt idag. Vad säger du Peter, tar du med dig något bra till nästa match? Ja, Starkman var ju bra i mål. Då. Och sen att vi ändå kan vända efter en så pass dålig första period. Då. Vi ändå kommer in i matchen, krigar oss in i den. Men tyvärr det sista avgörande passet sitter inte där idag. Vad säger du om Christian Berglund? Ja, alltså för det första så det är ju båstaden öppen när Paulsson blir tacklad. Jag förstår att det finns känslor och sånt. Men sen är det ju aldrig, jag menar det finns ju en regel, du får ju inte hoppa ifrån bås och så vidare. Så att det är ju domarna rätt. Men samtidigt så tycker jag att det är ju en väldigt farlig tackling som delas ut och det kändes lite konstigt att det bara blev en tvåa måste jag väldigt säga. För att som spelare måste man också ha en respekt om det finns chans till en allvarlig skada. Så att, men det är sånt som händer, det går fort där ute i stridens hetta men samtidigt så, vi har ju sett när båsdörrarna är uppe och det sker otäcka skador så att nu blev det ingen som tur var. Så att Berglunds utvisning är väl enligt regelboken. Ja, tyvärr, jag har inte sett den på videon heller. Det är för i båset där, jag ser inte därifrån. Tyvärr, det är så nära där, för är det svårt att se där. Så jag har tyvärr inte sett den. Men det är klart, det är alltid otäckt när det kommer smällan med dörren öppen. Själva tacklingen är inget fel på, men det är just att båsdörren är öppen. Det är det. Och det är jag menar, att man kanske ska ha lite respekt för att man vet det är ganska stumt där att hamna emellan när det tar tvärstopp. Och det kanske man inte ska göra då. Men samtidigt är han på väg in i bås. Men nu händer ingenting som tur var. Så att det är väl det som vi får tänka på just nu. Tack så mycket.